sa att det räcker med sådana. Ja, det är på många ställen räcker det nog med sådana. Ja, ja, ja. Det är så jävla varmt. Jag vet inte, jag är från Kirsten. Nej, du är ungefär på stället nu, ja. Vad går runt där och känner om du känner lekhus på tårna. Ja, är det mycket sånt? Ja, det ska helst vara en tjock bädd på en 40 cm tjocklek. Kungsfiskare! Åh, oh, vad fint! Vackert! Ja, det är ja. Mm. Sen är den väl lite... Det är liksom inget annat. Det är inget märkvärdigt med den än att man liksom bara har tänkt ut att... Tänker man tre steg och vet vad de är, då glömmer man inte hur det ska se ut. Nej. Det är bara ett sätt att hänga upp tankarna. Ja, visst. Som... 690 kronor, så är det... Thank you.